Thomas Kollar, ny huvudtränare, eller ny och ny. Du har fått vara i tjänsten sedan i januari. Hur känner du att du har kommit in i din roll? Nej, men bra, tycker jag blir tryggare och tryggare egentligen för varje dag. Så att, det känns bra. Jag har sagt det tidigare också med andra, att just teamet jag har runt omkring mig ger mig trygghet och ger mig kunskap och breddar egentligen allting det vi gör. Så att, det tycker jag känns jäkligt bra. Om vi börjar med januari, när du kastades rakt in i det, då hade du ändå varit assisterande tränare. Hur mycket skiljer det sig att vara en huvudtränare assisterande? Det känns ju som att jobbet går upp dramatiskt när man blir huvudtränare. Alltså, den stora skillnaden är nog just det här med att prata med dig är en del i det. Inte just dig specifikt, men er journalister. Det är klart att den delen blir större. Sen tycker jag väl själva, som jag var inne på precis här nu, att det här med teamkänslan, man jobbar ett lag ihop. Den tycker jag ändå är likadan oavsett, men du har ett ansvar såklart som huvudtränare, så att arbetsbördan blir lite mer, du har lite mer på dina axlar, absolut. Men jag tycker fortfarande innanför väggarna att jobbar man som ett lag så spelar det ingen roll vad man har för roller egentligen, utan det är mer laget som är viktig i ledarstaben tycker jag. Så att, men såklart. Lite större ansvar, absolut. Vad känner du inför det här att springa runt och möta lite media då och göra lite C-more och allt vad det är? Nej, men jag är bekvämare också. Ju mer jag gör så känns det som att jag blir bekvämare i det. Att det är en del i jobbet och det är en viktig del. Det är någonstans det handlar om, att SHL är en stor liga och det är många som följer, så att det är en väldigt viktig del i hela den här apparaten att synas och prata och marknadsföra också hela tiden det vi gör, så att nej, den är viktig och den blir bättre och bättre tycker jag. Ja, det är väl tränaren, lagkaptenen, sportchefen och lite så som är de stora ansikten utåt som syns så mycket, och då gäller det att visa upp någonting bra, eller? Precis, så jag tränar hela tiden på att bli bättre, så att, nej, men det blir bättre och bättre tycker jag. Ja. Din coachstab som du har i år då, du har gått från att bara ha Per Styf vid din sida när ni avslutade säsongen till att du har fått Mattias Tjärnqvist och Petri Limmatainen, och så har du Nils Stopp då som sköter målvakterna. Vad tänker du om den staben du har byggt upp här? Till att börja med så tycker jag Styven var grym förra året när vi blev själva där. Tyckte att han var ruskigt bra. Vi hade ett bra samarbete, så där, det är mycket tack vare han också att vi lyckades vända på skutan i slutet. Tittar vi i år på den staben vi har i år, så jag är ruggigt nöjd med alla de som vi har fått in. Vi har även fått in performance-teamet, Albin Blomqvist som är fystränare, som har hjälpt till mycket med planering och uppbyggnad av träningsupplägget. Tjärnqvist är riktigt bra, omtyckt av väldigt många, och han är ruggigt noga i detaljer. Lite mer eftertänksam än vad jag är. Lite mer lugn. Funderar. Han säger inte bara saker rätt ut, utan när han väl säger någonting så har han funderat igenom det på ett bra sätt. Och det ger en dynamik hos oss också. Vi kan inte vara för lika allihopa. Jag tror inte att det är speciellt bra. Petri, ruggigt driven. Mycket energi. Kan jobba hårt. Jobba nonstop. Jobba mycket med spelarna också. Jobba mycket på isen med dem. Det tycker jag är en ruggig styrka hos han. Och sen alltid nya idéer, nya övningar och nya infallsvinklar hela tiden, som också ger en dimension hos oss. Och sen tycker jag Stoffe, ett år till på nacken, han blir bara bättre och bättre tycker jag. Lugnare i sin roll, och tycker han har gjort ett bra jobb med målvakterna hittills. Jag tycker att både Danne och Werner har tagit ett kliv sen vi gick på is i augusti. Så att jag tycker ledarteamet, ja, det känns bra. Och sen såklart vi har fått in Björn också. Som med sin struktur bidrar till det som vi kanske har saknat innan, just det här med strukturella delarna. Han tar saker som utvärdering och lite sådana saker runt laget som är bra. Hur tajt jobbar han med er? Jobbar han dagligen och ner och pratar med er och pratar med spelarna och så vidare, Björn Lilander alltså? Ja, men dagligen skulle jag säga. Jag har kontakt med han varje dag. Vi kan utvärdera, vi kan prata egentligen om allt möjligt. Allt från bussresa till matlåda till spelsystem, till specifika spelare, till allting. Så man måste ha den dialogen tror jag. Man måste lära känna varandra för att få en samsyn, för att få en bild av hur man funkar.
Så att vi är alla olika. Vi är också ett lag som behöver sammansvetsas och gå igenom våra faser som vilken grupp som helst. Så att, nej men bra. Hur mycket handlar ett tränarjobb om att vara dagisledare eller lekledare eller vad man nu ska kalla det för en grupp män i 20-35 års åldern? Det vet jag inte om, jag vill inte kalla det för dagis eller ledare, men jag förstår nog var du vill komma. Det handlar mycket om struktur, det handlar mycket om tydlighet, det handlar mycket om, jag tror människan mår bra av att veta vad som förväntas av dig och veta vad du ska göra. Det är bara gå till sig själv. Vet man inte vad man ska göra eller vet man inte vad som förväntas så blir man ganska otrygg och man blir osäker. Och då är det lätt att man springer på åt olika håll och då blir det lätt att det blir en otydlighet i gruppen och så bör man peka finger på varandra att det är han eller dom eller ditt eller datt. Och så blir det liksom bara spretigt. Så att jag tror där någonstans är en del är ganska viktig att tydlighet i vad vill vi, hur gör vi och hur ska det gå till. Så att gruppen blir trygg i det. Är du född till att vara ledare med tanke på att du var lagkapten som spelare rätt tidigt i din karriär och blev ledare på ungdomssidan direkt efter du egentligen blev utsparkad som spelare härifrån och sen gick du upp som assisterande och nu huvudtränare. Det känns ju som att du är född till att vara ledare. Jag tror inte man blir född till någonting egentligen. Jag tror man kan skapa saker själv. Jag har sagt det tidigare också att jag har aldrig haft någon riktigt sån här karriärstänk överhuvudtaget när jag har hållit på med det här, utan jag tyckte det bara var så jäkla kul att jobba med människor och jobba med hockey. Det har varit ruggigt kul. Jag jobbade på skolan när jag spelade Hammarby när jag var 18-19, just bara för att jag tyckte det var kul att jobba med ungdomar. Sen så, jag tror det är någonting som har drivit mig, jag tycker det är ruggigt kul och sen har det blivit som det har blivit och det är jag sjukt tacksam för, men det är inget, jag vet inte om jag är född till det. Det kan jag inte svara på, det vet jag faktiskt inte. Det tror jag inte. Utan det är någonting som du blir till. Du kan, jag tror någonstans att vill du någonting väldigt mycket så tror jag att du kan göra det bara genom din vilja liksom att, och jobba hårt. Du pratar mycket om Tjärnqvist och Limmatainen och Stoffer och de är som ledare. Hur är du som ledare? Är du en hård ledare, mjuk ledare? Vad är ett modernt ledarskap för dig? Jag tror inte på modernt ledarskap. Jag tror det ordet är någonting som går. Inflation är väl ganska modernt nu också kan jag tänka med allt som händer. Men jag vet inte. Modernt ledarskap. Det, ja, men hur är du då? Ja, det är en bra. Jag vill vara tydlig. Och sen om jag är tydlig, det är upp till var och en att bedöma. Det är också individuellt hur man bedömer och hur man uppfattar saker och ting. Sen vill jag nog vara en som man kan prata med. Sen har jag nog rätt känslostyrd också. Jag kan vara rätt grinig och rätt irriterad. Men det blir ju ett trick att inte sprida negativ energi. Eller är det därför du har valt de assisterande du har gjort för att de ska väga upp om du har en dålig dag, om man får säga så att säga? Ja, men lite så. Absolut. Och jag vill helst stå för besluten vi tar. Utan jag vill inte skylla på någon annan, utan beslutet har jag tagit. Därför spelar du eller hur vi nu gör. Så att jag vill inte gömma mig för några beslut överhuvudtaget. Utan att jag vill gärna stå för dem. Och jag vill att de assisterande ska vara närmare spelarna. På det sättet att man ska kunna prata med dem. Om jag tar ett dåligt beslut eller ett obekvämt beslut för den spelaren. Sen tror jag det är svårt att prata om sig själv. Det vet man ju. Även som spelare, som ledare, hur man är. För att oftast har du en bild av hur du är och sen finns en bild av hur spelaren uppfattar att du är. Så att sanningen kanske ligger någonstans där mitt emellan. Hur du egentligen är. Men jag vill vara tydlig. Jag vill att folk ska veta vad vi ska göra och vad som förväntas. Vad ska de förvänta sig? Vad är dina krav på lagen när de kommer till jobbet varje dag? Men jag har nog ganska höga krav på dem. Jag tycker man ska komma hit och tävlingen är en del i det. Jag tycker vi ska inte ge bort några träningsdagar överhuvudtaget. Sen vet jag att man har bra dagar och man har mindre bra dagar. Men någonstans inte acceptera dåliga prestationer eller dåligt beteende. Utan det är aldrig accepterat. Utan när vi kommer hit, då gör du det vi kommit överens om varje dag. Jag vet att när vi träffades här under försäsongen i Borås så sa du någonting i stil med att det krävs att vi har en nivå. Om vi har lite dåliga dagar så måste man ändå kunna studsa tillbaka på någon bra grundnivå så att säga. Vad menar du då liksom? Jag menar med att har du ett visst beteende även om du vad du än håller på med som du gör varje dag. Så det kommer ju komma dagar som idag då det regnar.
Och då kommer du oftast gå tillbaka till beteendena du är van vid. Så att även om du är trött, har ett visst beteende, så kommer du alltid vara i ditt beteende. Förhoppningsvis. Och tränar du då dåligt varje dag, så kan du kommer alltid kunna vinna några matcher. Det tror jag. Och du kommer kunna göra bra prestationer. Men över tid så kommer det fallera, för att ditt beteende är inte tillräckligt bra för att kunna vinna matcher över tid. Så därför är beteendena viktiga att sätta varje dag. För någonstans så är det som kommer sätta sig i ryggmärgen. Så även om du är trött, och jag vet ibland när man är riktigt trött och man inte kan tänka, man hör ingenting, man ser ingenting. Men du vet att jag ska stå här eller jag ska göra de här sakerna oavsett. Så kommer du göra det, även om hur trött du än är. Handlar om att höja sig lägstanivå lite grann också på det, eller? Precis, och för att konkretisera, många pratar om lägstanivå. Vad är det egentligen och hur tränar man på det egentligen? Och min förhoppning är att beteendena är att träna lägstanivån. Vi har pratat mycket om dig och din stab och allting, men nu ska vi prata om folk, det du har att jobba med så att säga, dina verktyg, spelarna. Vi går igenom truppen som du har byggt med här, eller som du har varit med och byggt ihop. Daniel Marmelin, börjar vi med mål, han är kvar. Vad förväntar du av honom i år och vad står han för? Jag förväntar mig att Danne tar nästa steg. Jag tycker att han var grym förra året när vi behövde det som mest. Ogge blev skadad, så tycker jag att han växte och blev en riktigt, riktigt bra målvakt i SHL och verkligen tog ett kliv. Jag vill säga att han tar ett kliv till, och jag tror att han har potential att kunna ta ytterligare 2-3 kliv i sin karriär. För jag tycker att han tränar och tävlar hårt, så där förväntar jag mig, och jag tror att det finns en ruggig uppsida på honom. Det finns ju, han är född 97 och ni såg ju vad ni värvade också när ni tog hit honom. Hur delaktig har du varit i, om vi börjar med det också? Att när spelarna kommer hit, jag antar att det är en dialog med sportchef. En tränare är väl alltid involverad i när en spelare värvas? Ja, men så är det. Det är klart att vi är en stor grupp som pratar. Och jag menar, infallsvinklar från olika håll. Så det är klart att det finns ju många som är med och tycker och tänker. Daniel, eller inte, nu höll jag på att säga Daniel Werner, men Adam Werner heter han. Det är Daniel Marmelind och Adam Werner. Adam Werner kom in ganska sent, har inte riktigt fått sommarträna mer och ligger väl lite efter i den träningsprocessen. Hur tycker du han har kommit in i det? Ja, men lite så som du är inne på, hans säsong var ju ganska lång där borta, kom lite senare. Jag tycker att han har tagit kliv från att vi gick på is, definitivt. Jag vet att han jobbar väldigt tajt med Stoffe, och vi vet att där finns det enorm uppsida i den målvakten. Han har ändå hållit nollan i NHL, det är inte så många målvakter som har lyckats göra det i sin debutmatch, så att det finns enorm potential i honom också, och jag tror att det kommer bara bli bättre och bättre ju längre den här säsongen går. Två målvakter som är födda 97, alltså 25 år gamla, det är ju nästan ett drömligt scenario att ha sån uppsida men ändå lite erfarenhet på två målvakter. Ja, men absolut. Spännande målvaktspar, ett hungrigt målvaktspar, så att ja, den ser jag som stark. Ja. Det ska ni ska inte falla på målvakterna. Nej, vi ska egentligen inte falla på någonting, men målvakterna ser bra ut. Går vi upp på backsidan då. Ja. Theodor Jonsson kommer in utifrån. Vad ser du i honom? Han är fortfarande junior ett år till för 03. Sista års junior. Vad ska man ha för förväntningar på en sån kille? Ja, men förväntningarna på honom är att han har en bra daglig verksamhet. Han tränar bra varje dag och att han ska få spela mycket hockey. Sen om inte det hos oss och kanske blir på juniorerna, men jag tycker att man kan se också på han under den här korta tiden han har varit här att Petter har jobbat mycket, mycket med honom och hårt med honom. Att han blir bättre och bättre också. Han lyssnar, coachable, och han vill. Så att där tycker jag det finns en ruggigt intressant uppsida på honom ju längre säsongen går också. Jag tycker att det finns mycket spel i honom. Så att det finns hockey i pojken. Är det en tvåvägsback med mer offensiv uppsida över tid, tror du? Jag skulle nog säga att en tvåvägsback tycker jag nog att det är rimligt att säga att det är. Sen finns det offensiv uppsida på honom, absolut. Sen har vi en annan ungtupp också som han ingår väl inte riktigt i A-truppen, men var ju ändå med tidigt att träna, som ändå är lite spännande. Och junior vet jag att du ändå har brunnit för när du har varit här alla dina år. Gabriel Kock har inte spelat i A-laget än, men vad är det för back? Han är skicklig, han rör sig på ett bra sätt. Han var ju uppe tidigt i Norge och spelade högsta ligan. Han har varit med i deras landslag också. Där finns det en enorm uppsida. Sen är det alltid så när man flyttar
långt, kommer till en ny miljö, man måste akklimatisera sig, lära känna allting och komma in i det. Så han kommer ju över tid komma upp hos oss också, träna och få chansen. Men det är också lite inkörsperiod, han har varit skadad en hel del här nu på försäsongen också, så att, där ser vi en enorm potential i honom. Tar vi Noah Schalin också som har varit med här med A-laget, där har ju folk redan fått se vad det är för en kille. Vad tycker du om Noah? Har kommit lite under radarn får man ändå säga som junior. Noah Lundkille, 04. Jag tycker han har tagit sig, han har blivit bättre och bättre under våren på juniorerna, definitivt. Och jag tycker styrkorna ligger i skridskoåkning. Spelet med puck, det jag tycker att han har adderat i sitt spel, det är ju lite tuffhet och fysiskt spel som vi fick se när han var hos oss. Han var väldigt bra när han spelade hos oss de två matcherna. Lite mer etablerad back, Mattias Lassen. Jag vet att min kollega Sanne Lindström kallar honom för den ultimata breddbacken. Vad tänker du kring Mattias Lassen? Stabil. Kollar man på hans plus minus under sin karriär i Red också, tror jag att han är plus varje säsong mer eller mindre. Och det är inte så lätt, framförallt inte sista år när vi har förlorat mer än vad vi har vunnit. Så att, lite Sanny har lite rätt i det han säger, även om inte jag håller med honom varje gång. Så tycker jag att Lassen, breddback kanske är fel att säga, men en stabil back som är pålitlig. Är breddback ett negativt laddat ord tycker du? Men vad är breddback då? Vad betyder det? Det är liksom så här, det är också en femte, sjätte back någonting kanske? Ja, men då kanske man ska säga det istället för breddback. Jag tycker att han är en stabil back, pålitlig back, som du vet gör jobbet. Och jobbet i hans fall är bra defensiv och ett bra passningsspel. Marcus Lauritsen har ju kamperat en del ihop med honom från och till under tiden här Redox. Vad säger du i Marcus Lauritsen som skrev nytt kontrakt? Mackan tycker jag också en tvåvägsback som han är uppsida offensivt. Jag tycker att han är en grym skridskoåkning, bra försvarsspel. Det är det jag ser på honom. Jag tycker också att vi inte riktigt fått ut max av hans offensiv. Varje gång han är med danska landslaget så ösar han in poäng. Men det finns en potential i honom fortfarande, trots att han är 30 plus. Så det finns lite mer att hämta. Är han en av era två powerplaybackar? Han är en av våra powerplaybackar. Jag tycker det finns fler potentiella powerplaybackar hos oss. Men definitivt en av powerplaybackarna vi har. Som det har sett ut så är han väl ändå två efter Joakim Ryan, va? Ja, men så är det. Och sen är det hela tiden levande tycker jag. Jag vill inte stänga eller öppna några dörrar någonstans. Vi ska spela det laget vi tror är bäst för dagen. Om han då spelar powerplay, ja men då anser vi att han är den som ska spela powerplay för att han är bäst för dagen. Han har fått göra sitt första mål i Redox-tröjan också. Det tog lite tid. Ja, vi hoppas fler i år. Ja, jag tror att det slutar väl in till och med ett till efter att han... Två mål gjorde han förut. Ja, och så var det måltorka i nästan två säsonger. Men ja. Hans bror då, Oliver Lauritsen, hur är statusen? Han har ju spelat efter att han blev skadad, men hur mår han efter skadan i somras? Han bara opererar sig och så här. Frågar Oliver själv så kommer han säga att det är hur bra som helst. Och jag utgår från att det är hur bra som helst. Sen, Oliver som person är ju grym. Ruggig lagspelare, ruggig karaktär. Viktig för gruppen. Jättebra i boxplay. Vi kommer ju ha en stor nytta av honom i den formen. Vi märkte när vi hade våra danskare på OS vilket stort hål det blev för oss i just boxplayspelet. Så att där kommer han fylla en grym funktion för oss. Hur är det med när tempot skruvas upp från en stor back? Vad kan man göra åt det? Alltså jag menar, han är 33 års skridskoåkningen, blir väl kanske inte bättre än vad den är, utan hur kompenserar man det? Nej, men jag tycker att problemet är inte det, utan det är med att få ut han i åkningen, få ut han i pressen. Kan han använda sin kropp, sin intensitet i försvarsspelet så kommer han lösa det på ett jäkligt bra sätt. Jag tror inte det är ett problem. Men som du sa, en ruggigt fin karaktär, det är en glädjespridare. Ja men verkligen, och sådana behövs, vi behöver honom så att ja, han är bra. Carl-Johan Lerby kom hem förra säsongen, vad tycker du? Jag tror att både jag och Lerby, vi har väl samma bild av att det finns mer att hämta. Det finns mer kvaliteter i Kalle så att det kommer komma också. Jag tycker han har sett bättre ut i år. Det har studsat ännu mer för honom så att jag tror att vi kommer se en betydligt bättre Carl-Johan Lerby i år än förra året.
Kan han hitta tillbaka till den nivån han hade när han kom upp, och det var rätt mycket wow-känsla kände jag, som att han aldrig hade gjort något annat än att spela seniorhockey då när Peter Andersson plockade upp honom en gång i tiden. Det var väl du som var ansvarig på juniorerna, så du har ju haft koll på honom tidigt också. Ja, det tror jag. Jag tror han kan väl bli bättre än så också. Så att, han är trots allt bara 25 år också, så att det finns mycket hockey i den pojken. Adam Ollas Mattsson, kan man säga att det är första back? Han är en av våra backar, en av våra toppbackar skulle jag säga. Jag tycker det finns, när Olla spelar på sin absolut högsta nivå, då är han en landslagsback alla dagar i veckan. Hur ska han spela då? Han ska använda sin åkning, han ska vara företagsam med pucken, han ska ta fram den, han ska våga. För det är just det att när han rör på fötterna, då kan han både spela offensivt och defensivt på en mycket hög nivå. Så där är lite nyckeln för honom, och nyckeln är väl att kunna vara på en hög nivå hela tiden, som för alla egentligen. Så att, ja. Mår han som bäst när han spelar 23-25 minuter per match, eller? Ja, eller kanske 20, 18-20 skulle jag säga. Om du ska hålla den höga nivån över tid. När han gör de ruggiga dragningar ibland på offensiv blålinje, tänker du som tränare i båset, wow, eller tänker du, nej, gör inte så här? Nej, jag vill att folk vågar. Jag vill att folk vågar lira. Jag tycker att det är så lätt. Jag tycker man hör oftast när man kollar på Simor i efterhand att akta er, var rädd för linjerna eller var rädd i mittzon. Jag tycker det är ett fel resonemang. Jag tycker det är bättre att ge folk verktyg till att hur ska du göra för att våga? Vad är viktigt för dig? Att du ska våga spela ditt spel då, om man ska nu kalla ditt spel, även om jag gillar uttrycket. Så att, då är det bättre att ge typ en sån som Ollas, att om du rör på fötterna så kan du dribbla, då kan du göra det. Men står du still, ja, då kan du inte dribbla, och då ger du själv inte förutsättningar till att vara offensiv eller skicklig eller vad du vill kalla det. Sen har vi hans parhäst Joakim Ryan. Det var väl det backparet som, ja, de räddade ju mer eller mindre kvar här i våras. Utan dem så vet det tusan om ni hade löst så mycket som någon spelar då, Ollas och Ryan. Vad säger du i Ryan? Ryan, grym back. Jag tycker att han efter jul där var en av ligans bästa backar. Jag tycker han klev upp, och han, det tog lite tid för han också att komma in i vårt sätt att spela. Stor rink och hela den biten. Så han blev bara bättre och bättre. Jag tycker han har börjat på en högre nivå i år än förra året. Du förväntar dig också att han ska vara en ledande back för er nu när du säger att kallar honom en av ligans bästa efter jul. Då är det ju den nivån han ska starta på nu också, utgår jag från. Definitivt. Han ska vara en av våra toppbackar i det här laget som ska äta mycket istid. Sen är det fortfarande en konkurrens, men han, förutsättningarna och förväntningarna är där i alla fall. Har du ett poängkrav på honom som offensiv back? Alltså han kommer ju spela powerplay där han slutade säsongen egentligen. Så då blir ju kraven att vi måste göra poäng. Vi måste göra mål i powerplay, så att så är det. Vad är rimligt att förvänta sig på en back då? 30 poäng, runt där. Jag gjorde 31 förra året, va? Mm. Ja, det är väl där någonstans i sådana fall. Mm. Och då hade han ändå en höst som gick upp och ner och gjorde ändå 30 plus. Ja, och det kommer förmodligen, det har man ju alltid. En säsong går inte, det är inte linjär liksom. Det går inte spikrapp uppåt. Det kommer ju gå upp och ner såklart. Men sätta ett poängkrav, det tycker jag är svårt. Men spelaren som han gjorde efter jul förra året, så då kommer han göra poäng. Lite imponerande då att du bara visste på rak uppstuds vad han presterade i poängväg förra året. Har du koll på alla på det sättet? Ja, det vet jag inte nu när jag ställer sig den där frågan. Vad har vi? Carl Söderberg gjorde 22 mål. Va? Sen har vi Persson gjorde 11, Mackan Sylvegård 11, Emil gjorde 9, Lens gjorde 9. Ah, ja, hygglig i alla fall. Så. Jag tror han gjorde 7, va? 7 mål, gjorde inte det? 7 plus 24, va? Kan det vara så, va? Ja. Vi får kolla efterhand om, det, ja, om jag har rätt på det. Exakt. Thomas Cemic då? Vad har du fått för intryck av honom på den här tiden han har varit i klubben? Bra. Lugn kille. Vi visste redan innan att han ganska lugn kille i gruppen. Tar inte jättemycket plats. Jag tycker det, den researchen stämmer ganska väl. Jag tycker att han har inträffat, eller de förväntningarna vi har haft så far med just tvåvägsback. Bra i spelet med puck. Tycker att han har varit bra defensivt också, så att bra för oss. Du förväntar dig att han,
att han ska vara framåt och bakåt? Är det en spelare för både boxplay och powerplay, eller vad tänker du? Ja, men precis, att det finns alternativ för oss. Jag skulle nog likställa han med kanske Mackan Lauritsen i typen av spelare. Lite den typen. 9 plus 22 gjorde Ryan för övrigt. Ja, det är ju 31. Ja. Ja, och det är sjukt att jag tänkte när jag sa 7 att nej, han gjorde nog 9. Ja. Han också. Ja. Fel av mig. Ja. Det är inget bra. Det är för dåligt. Ja. Ja, vi får se om han gör 9 plus 22 år också då. Lance Boma, där hade du koll på hur många mål han hade gjort förra säsongen. Om man tänker på Lance, han har varit, han började som en powerplay-spelare men hamnade utanför det. Och sen så, han avslutade ju säsongen jättebra som många andra. Gick lite upp och ner. Vad tänker du kring Lance som är en rutinerad spelare? Ja, men jag förväntningen är att han ska börja säsongen där han avslutar den. Precis som du är inne på, där många andra gjorde. Så det är väl egentligen det. Och styrkan är han. Det är ju hans fysiska spel. Och jag tycker att han är ett grymt komplement till Karl i den omgivningen. Han täcker upp på ett bra sätt. Och han är bra i lojal i spelet utan puck. Där tycker jag att han är grym. Och sen kan han bidra med sin fysiska närvaro. Det är han bra. Jag vet att pratar man med Karl så hyllar han ju Lance jättemycket. Och säger att han trivs jättebra att spela med Lance. Hur mycket får spelarna själva vara med och pussla med kedjorna utan att de ska bestämma? Men att tar du input från spelarna att ja, men jag trivs bra med honom och sådär? Ja, det är klart att det finns en dialog hela tiden. Och sen, precis som du säger, att någonstans är en helhet som ska gå ihop. Och ska jag lyssna på vad alla vill spela och hur det ska, då det går ju inte. För så mycket istid finns ju inte. Och så många spelare finns inte att jag kan pussla ihop alla de kombinationerna, men det är klart att jag tar input från spelarna. Erik Engstrand landade också på en hel del mål till slut. Sju. Ja. Han avgjorde derby också i våras. Vad säger du om Erik Engstrand? Jag får ändå känns att det var lite anonymt under försäsongen gentemot hur han ändå avslutade förra säsongen. Vad tänker du kring Erik Engstrand? Vad vill du få ut av honom i år? Jag tycker det finns mycket hockey, Erik. Alltså det finns mycket hockey i honom. Och det jag vill se av honom det är att han tävlar på en hög nivå hela tiden. För att få ut den hockeyn han har i sig. Så det är väl det vi jobbar främst med. Att han ska vara på och att han ska hålla den nivån hela tiden. För att han är god för många mål. Han är god för fler än de 7 han gjorde förra året. Det är jag helt övertygad om. Ska han spela en offensiv omgivning eller blir det lätt att han hamnar i ett fack nere i en fjärde kedja? Jag tycker mer att han ska spela med de kvaliteter han har. Sen om det är första, andra, tredje eller fjärde, det spelar så stor roll. Jag tror att han ska använda de grejerna han är bra på. För då kommer han få ut mest av sitt spel. Sen i vilken omgivning, just nu är det den delen är sekundär. Utan det handlar mer om att göra dina grejer jäkligt bra. Vad är han bra på? Jag tycker han har bra skridskoåkning, han har bra fysisk närvaro. Han har ett bra skott. När han tar korta vägen in, använder sin stora kropp, då är han ett hot hela tiden. Kristoffer Forsberg, lagets Ironman, du har till och med haft honom utanför laget under försäsongen. Det är inte ofta han är utanför laget, i alla fall inte i tävlingssammanhang. Vad tänker du kring Forsberg? Grym lagspelare. Riktigt, riktigt många bra kvaliteter tycker jag han har, både på isen och även utanför isen. Han ger en trygghet i gruppen och han är en sån, jag behöver liksom aldrig fundera, utan jag vet att Foppa förstår, han gör det vi har kommit överens om. Så han ger en trygghet, både för mig som tränare men även för sina lagkamrater. Han har ett A på bröstet. Berätta lite om dina kaptener i år, nu när vi ändå stannar vid den första av kaptenerna. För mig är det givet att Foppa är kapten. Jag funderade lite i somras just runt kaptensämnena och hur vi ska lägga upp dem. Vi ska ha 3 assisterande eller 2 assisterande. Men sen när man väl har funderat klart så är det ingen fundering längre. Utan då är det givet att Forsberg ska vara ett A. Jag tycker att vi har delat in Händemark i den här kaptensgruppen som jag tycker är en given ledare också i det här laget. Alltså, jag tycker han är en naturlig ledare. Han behöver inte alltid säga så mycket, utan bara sättet han är på sprider ett lugn och ingen respekt. Han har pondus. För mig är Karl en given kapten också. Jag tycker att han har växt i kaptensrollen. För det är svårt att vara ledare, det är inte så lätt. Det är oftast är man utanför just ledardelen och
och som spelare, alltså man har mycket åsikter, att man vet exakt hur det ska gå till och så här bör man göra och inte göra, men sen när man väl står där själv så inser man att det är komplexare än vad man tror. Och jag tycker Karl har anammat det på ett riktigt bra sätt. Han har växt i den här rollen som kapten. Emil given också i som ass med sitt hjärta och liksom hela den biten, han bidrar med den delen som jag tycker också självklart val för mig. Går det någon form av gräns för hur många man kan vara i en kaptensstab, om man säger så? Jag vet ju, det finns lag som har uppåt 5-6 spelare som är med i den här kaptensstaben. Vad tänker du att en gräns går för hur många man kan vara? Det kan inte vara hur många som helst heller, det kan inte vara hela laget. Nej, det kan inte vara, det blir svårt. Jag vet faktiskt inte, jag har inte ens funderat på det heller. Jag var faktiskt inte det. Men det viktigaste egentligen för mig är att den gruppen, de måste funka. Det är kravet från min sida att ni som kaptensgrupp, ni måste fungera ihop. Det är ert ansvar. Det finns inga ursäkter för att inte ni ska fungera. För att så blir ni min förlängda arm in i spelargruppen. Så att det är det kravet de har, att de ska funka tillsammans. De ska kommunicera med varandra och de ska ha samsyn när man går ut från rummet. Händemark, när Karl har varit borta så har Händemark varit kapten i första hand när alla har spelat, så att säga. Vad är han, den som står på tur direkt efter Karl? Har du en rangordning där eller gör du på känsla för dagen eller? Nej, men jag tänker mig att Händemark har varit kapten innan i det här laget, och sen tycker jag att nej, jag vet inte, det har bara blivit så kanske. Jag har väl ingen ranking egentligen, men ja, jag tycker Hände är en naturlig ledare. Jag tycker att han är inte bara, alltså, som han är, som han tränar, som han beter sig, som han förbereder sig. Så ja, för mig, jag har varit inne på det innan också, jag tycker att han känns lite på nytt född. Känns som att han brinner, och det kanske han alltid har gjort, men det känns som att han är trygg nu. Han är lugn och trygg, så att, ja, bra. Jag kom in på honom också som var nästa i ordningen. Vad vill du få ut av honom i spelet då? Jag vill att han tar för sig mer. Att han äger spelet ännu mer. Att han, man ser när han är inne på isen att nu händer inne. Lite med den fältherren vill jag se igen. Och jag tror vi kommer få se det i år också. Ruggigt bra tekare också. Riktigt bra tekare. Ta ansvar både offensivt och defensivt. Så att, ja. Hur viktigt är det för honom tror du att... Att han har fått vara med under sommarträning och varit lite hattigt fram och tillbaka, USA, Ryssland och... Jag tror att känns det... som att han är en trygghetsperson lite grann och behöver sova rätt, äta rätt och allt det här. Då är han som absolut bäst när han inte lämnar något åt slumpen. Nej, och det är väl hans trygghet. Jag tror att alla är väl trygghetspersoner fast på våra olika sätt. Jag tror att det är jätteviktigt för han att ha varit med på sommarträning, men jag tror att det är viktigt för alla spelare och haft en bra sommarträning, oavsett vad det är för typ av personlighet, så att är det sjukt viktigt att förbereda dig, för att förberedelser är allt i slutändan. Har du förberett dig på bästa sätt, då vet du att du har gjort allt, så att ja, det är nog viktigt. Johan Olofsson gör sin sjätte säsong i Malmö Redhawks, bara 2 mål förra året, men han är ju god för 10 plus kan jag tycka. Vad tycker du? Det tycker jag också. Jag tycker det finns en uppsida i hans offensiv. Han har bra fart. Han kan göra mål vi har sett det. Han har gjort straffspecialist. Det finns där någonstans. Så det gäller också att träna på det varje dag och få in den känslan. Och det är rätt intressant det där med förberedelser. Både Forsberg, Händemark och Olofsson har ju höjt sina fysvärden under sommaren. Det trodde man ju så här, men det går inte. De är så bra tränade. Men de har gjort det. De har tagit ett kliv till. Och det är också ett sätt, tycker jag, att visa att man är redo för den här säsongen. Sen har vi Carl Persson som... vad hade han i poängväg förra säsongen? 25, 11 plus 14. Ska vi se om det stämmer här nu det när, stämmer. När jag plockar det upp honom. Det vet jag att det stämmer. 11 plus 14, det stämmer bra det. Kan han gå över 30 poäng? Ja, det kan han. Vad behöver han göra då? Han behöver bli jämnare i sitt sätt att spela. Det han lever på, det är sin skridskoåkning. Han har en ruggig skridskoåkning. Och när han får den att funka över tid, så då är han ruggigt giftig. Både offensivt och defensivt. Så det är lite nyckeln i hans sätt att spela. Det är hans skridskoåkning. Och så ska han
inte tänka så mycket, va? Utan han ska bara köra, eller? Nej, men vem ska tänka mycket? Det är inte så många som ska åka runt och tänka så mycket. Jag tror inte man ska tänka överhuvudtaget. Man ska gå på ryggmärg. Du och jag var inne på tidigare i den här intervjun att beteenden, ryggmärgsbeteende, att man gör saker och ting, till slut så sitter det där per automatik. Emil Sylvegård, jag tror han är lite besviken på sig själv att han inte gjorde så många mål som året innan. Han är väl inte en målskytt, kan man tänka, men han har gjort 17 SHL-mål en säsong. Det var klart att han är en målskytt. 9 plus 9 förra året, va? Mm. Ja, men det är han. Sen är ju frågan vad Emil, det han är bra på, det är ju att vara en fysisk spelare. Han var jobbig att möta. När han är aktiv i fötterna, när han vinner närkampen, det är då Emil är som bäst. Ofta så fokuserar man oftast på att jag ska göra mål, och då glömmer man kanske det som gör att jag gör mål. Så jag skulle ändra fokus istället, att fokusera på det som gör att du kommer göra de där 17 målen igen. För då kan han göra 17 mål igen. Och det är inte de finaste målen han gör, utan det är de här, eller bra hockeymål heter det väl på modernt språk, att man petar in lite returer in i den heta zonen och så vidare. Ja, men han gjorde också mål där han drev kassen hårt, han skapade ytor och han åkte in mot mål. Och det är det som jag vill se igen. Hans bror Marcus Sylvegård spelar med Carl Söderberg och Lance Boma mycket. Nu har han fått göra mål också under försäsongen. Vad tänker du om Marcus Sylvegård? Det finns en uppsida. Det som han har gjort bra i år, han har tränat bra. Förra året hade han skadedrabbat sommar. Så han har haft en bättre sommar i år. Så där hoppas jag att vi kan få ut ännu mer. Framförallt skridskoåkningen, det är den som han kommer luta sig mot till slut. Att låta fötterna gå hela tiden, då kommer hans offensiva spel också komma mer och mer. Han har ett ruggigt nyp i bössan. Han gjorde ju väldigt mycket mål i inledningen av förra säsongen och såg ut som en rund miljon. Och sen åkte han på en skada där, en otursskada på en träning. Sen hittade han väl aldrig riktigt tillbaka från de sista 5-7 matcherna kanske. Det var många som hittade då, men tricket är väl att få honom att kugga ifrån start. Ja, men precis, och det är tricket för alla spelare. Så det är inte bara för honom specifikt, men absolut. Att få han att gå direkt från start blir en nyckel för oss. I och med att han spelar med Carl och Lance så behöver vi få igång produktion direkt. Och ha en tongivande roll i powerplay med sitt skott också. En av få högerskyttar, så då blir det väl att han är ett viktigt vapen där också. Precis. Har man en fribiljett i powerplay när man är högerskytt? Nej. Ett bra skott har väl en fribiljett i alla fall? Ett bra skott är en fördel om du ska spela powerplay, definitivt, men ingen fribiljett. Carl Söderberg, hur mycket finns det kvar i kroppen när han är 36, fyller 37? Det känns ju som att han hade kunnat spela ett par år till, för jag känns det när jag pratar med honom och att han känner sig inte färdig med det här överhuvudtaget. Carl är en ruggig optimist, så att det gillar jag honom för, att han ser möjligheter i allting, och det är en ruggigt bra egenskap. Men jag håller med, fysiskt sett så tror jag att han kan spela många år till. Det är känslan också, så att det tror jag inte är ett problem. Vad vill du få ut av honom i år? Han hade 42 poäng tror jag förra säsongen. 41 kanske det var, ja. Vad var det? 22 plus, vad blir det? 19 då, va? Vad vill du få ut av honom i år? Nej, men jag tycker att han stundtals förra året så var han ju riktigt, riktigt bra. Han ledde laget på ett bra sätt. Och det är egentligen där jag vill börja med. Att han leder laget med sitt sätt att vara på isen. Det är det jag vill se från honom. Hur vill du använda honom i powerplay bäst? Framför mål. Är han som bäst där? Han ska inte vara en playmaker, eller? Nej, han ska vara framför mål. Där är han bäst i ligan, skulle jag nog säga. Jag tror det är ingen som är bättre än han i spel framför mål. Det är väl han och Dennis Everberg kanske som är aspiranterna till att vara bäst framför mål då, va? Ja, men Carl är bättre. Det är min bedömning. Christian Vesalainen kommer in utifrån. När man ser honom så är man en stor, rejäl spelare, men han är skillad och han har åkningen. Vad tänker du? Ja, det är en supertalang i unga år som kanske aldrig riktigt fått det att blomma fullt ut. Även om han spelade 52 matcher i NHL förra året så tror jag att det finns enormt mycket mer att hämta i honom. Det finns skills, det finns fart. Jag tycker han jobbar hårt, både offensivt, och jag är imponerad också över det defensiva ansvaret han tar. Så där tycker jag det finns mycket att hämta. Hur är han som person, tycker du? Bra. Han är en rolig kille.
gillar att sprida lite energi runt omkring sig, så att nej, han är bra. Hur typisk finsk är han, skulle du säga? Ja, det vet jag inte. Hur är en typisk finsk då? Nej, det kanske han inte. Men han ska vara en av era offensivt bärande spelare, det är inget snack om det, va? Men han har ju offensiva kvaliteter, så det är klart att han ska vara med och bidra offensivt. William von Barnekow, en av era egna 02, var ju med den här 02-kullen som vann TV-pucken för Skåne. Var väl i kedja med Hampus Plato och Magnusson. Oscar Magnusson. Nu har bara en av de 02-orna kvar. Vad vill du säga William von Barnekow? Vad ska han göra för att ta klivet upp som senior och visa sig här i år? Ska ta för sig mer på isen, tycker jag. Där kan han göra det, så kommer han ta kliv. För att spelsinne har han. Han har ett jäkla spelhuvud. Jag tycker att han har utvecklat sin fysik också. Och defensiven har varit bra på försäsongen, tycker jag. Han har varit bra defensivt. Så att det är med att han tar för sig offensivt och våga nyttja det. Han hade någon match i våras han fick komma in. Jag vet ju Djurgården hemma till exempel. Då ni vann den viktiga matchen där. Där var han... Gjorde han kanske en av sina bästa matcher, även om du minns enskilda matcher, men... Ja, men jag minns den delen av säsongen, att jag tycker att han var riktigt, riktigt bra. Att han verkligen hjälpte laget på ett bra sätt. Och han spelade väl med fotbolloffer, tror jag, om jag inte helt minns fel. Och gjorde det på ett riktigt bra sätt. Där vågar han ju spela med pucken. Han vågar hålla i den, han vågar utmana. Det han är bra på. Då kallar du Olofsson för Loffe, jag vet inte om det är allmänt vedertaget. Förlåt, Olofsson, ja. Johan. Ja. Och sen har vi Lukas Wärmblom som, ja, det var inte mycket som han spelade innan det kom en skada. Han spelar inte förrän i oktober som det ser ut nu. När tror du att han är tillbaka? Ja, du ställde frågan och svarade på den. Jag vet inte, men jag hoppas så snart som möjligt. Oktober kanske, november, jag vet inte, där någonstans. Sen vet man ju aldrig, när folk är skadade så ska det finns ju en viss gång som man ska sköta med rehab, och det ska trappas upp träningen, så att det får ta den tid det tar. Så att när han väl är redo att spela, att han är fullt frisk, det är det viktiga. Vad vill du säga av honom när han är fullt frisk? Jag vill se en som tävlar, och jag vill se en som vågar spela med pucken och använder sina offensiva styrkor. För det finns det. Han har ett otroligt spel i sig. Han är orädd. Han vågar ta korta vägen in. Han kan användas på båda sidorna i powerplay. Han kan stå framför mål. Han kan komplettera en kedja på ett bra sätt också. Oavsett vad man stoppar in honom så finns det hockey i honom. Vad är det viktigaste när man kliver upp från... Hockeyallsvenskan upp till SHL. Du och Johnny Oduya gjorde ju det steget en gång från Hammarby till Djurgården. Oj, länge sedan. Då är vi riktigt långt tillbaka i tiden. Men vad tänkte du på när du klev upp en nivå i seriesystemet? Ja, det är 20 år sedan. Ish. Jag kommer inte ihåg vad jag tänkte. Jag tänkte väl kanske inte så mycket. Men jag tror fortfarande, man ska nog inte krångla till det så mycket, utan det kommer fortfarande handla om daglig verksamhet. Hur tränar du, vad gör du? Och sen tålamod, jobba hela tiden. För det är, man ska inte ha så himla bråttom. Och jag tycker inte Wärmblom har haft bråttom. Han har gjort det bra 2 år, har han producerat 40 plus poäng i Allsvenskan. Han är redo för att ta nästa steg. Sen har vi tvillingarna till slut i laget. Nej, vi ska faktiskt avhandla en också när vi ändå är på W. Anton Wahlberg. Ingår han i A-truppen nu? Han är med i A-truppen. Han har spelat, vad blir det, 5-6 matcher, 4-5 matcher var på säsongen. Han har gjort det bra. Han har visat framfötterna. Jag vet att jag hade ett möte med juniorerna i somras och sa att chansen finns där. Men du måste ta chansen själv. Det är ingen som kommer ge dig någonting, utan du måste ta den. När den finns där så måste du ta den. Jag tycker han har tagit den. Han har visat att han vill vara med och tävla på riktigt. Och jag tycker han förtjänar den speltid han har fått, och han har gjort det väldigt bra. Så att jag är imponerad över honom. Sen är jag inte speciellt förvånad heller, för att jag har följt han länge och jag har sett vad som finns i han. Och sen vet vi, juniorer, det är lite mer upp och ner. Så där får man ju ha tålamod också. Men det är väl ett statement om något att han har till och med blivit tilldelad ett eget tröjnummer i A-laget nu och fått namn på tröjan och så vidare. Det är väl en signal... Ja, kanske för att boosta honom också, att det funkar för dig. Ja, men jag tycker att han har gjort det så pass bra. Och sen, allting är levande. Det är ingenting som är liksom
man måste ju prestera och leverera. Så att vi tar ett tålamod med honom. Vi behöver inte ha så himla bråttom med Anton. Han har gjort det bra, och det är också kul att se att en kille som har gått vårt juniorled, han har ju spelat i Limhamn när han var yngre, men att man kan slå sig fram. Och ja, men han har gjort det bra. Vilken är din favoritklyscha? Är det tålamod, är det levande dokument, eller är det process, eller vad? Vilken är din favoritklyscha? Nej, jag vet inte. Har jag många eller? Nej, det tycker jag ändå inte, men ibland kommer de liksom. Och ja, det sitter också i ryggmärgen. Ja, men det gör det ju. Och sen är det väl så, när man blir osäker vad man ska svara, så kanske man drar till med någon klyscha. Jag ska tänka på det. Tack för den. Ja, vi tar den vidare kanske under säsongen. Ja, det kan vi göra. Jag ska sluta med det. Ja, det är bra. Ja. Det är bra, man lär sig. Tvillingarna Westerholm, Patrik och Pontus Westerholm, kontraktsår för båda två. Då gäller det att leverera som spelare. Man säger att nej, men det spelar ingen roll om det är kontraktsår. Men jag tror ändå att det har viss betydelse för en del spelare. Framförallt de som producerar poäng. Vad tänker du om Patrik och Pontus? Vi tar Patrik först. Patrik, jag tycker han har sett pigg ut på försäsongen. Där finns det mycket. Det finns ju väldigt mycket i honom. Han behöver bara få upp sin jämnhet i spelet. Han är ju för ojämn ibland. Så att kan man få upp jämnheten där, så är han ju god för att göra en hel del mer poäng än han har producerat tidigare, tror jag. Är det för mycket fokus på annat? Enstaka matcher, jag vet att det var någon match i förra säsongen, man bara tänkte, vad lägger ni fokus på? Åker runt och grinar på varandra och är tjuriga och så vidare. Hur svårt är det för Patrik och Pontus att hålla upp det här? Ja, men det är lite tjusning med dem, tycker jag. De är ju ställer krav på varandra, och det kan ju både vara bra och dåligt. Ibland när det blir för gnälligt så kanske det är en last, men det är väl därför de är bra också, för att de har den, de är aldrig nöjda. De har ju en miljon frågor på allt. Det spelar ingen roll. Varför ska vi gå till höger eller vänster? De vill ju alltid veta varför. Och det är också en del, för att det är så de är. Och de blir ju bättre om de vet exakt. Så att, ja. Bra och dåligt. Ja. Och så Pontus, brussan då, högerskytten. Vad tänker du när du hör Pontus? Nej, men det är lika som Patrik. Även fast jag tycker kanske Pontus har... Han är mer konsekvent i sitt spel, skulle jag säga. Det skulle jag säga. Kan vi få igång hans målskytte, så tror jag vi kan, han kan pilla in mer än de 14 han gjorde för 2 år sedan. Va? Så att, där finns det också en uppsida. Vad tänker du som stor bild av det här laget? Det är väldigt mycket... Ja, men de kommer vara nere i botten och så vidare. Jag vet ju själv att jag har tippat er absolut längst ner, för att jag hittar helt enkelt inte någon annan att sätta där. Och det känns som det rimliga sett till hur säsongen var förra säsongen. Hur mår man som lag av det? Är det bra eller är det dåligt? Eller vad tänker du? Ja, alltså, jag själv motiveras inte jättemycket att folk tippar en långt ner. För det är sånt där... Det kommer och går, och det där är glömt. När serien väl startar, så är det ingen som tänker mer på det. Jag tror att det mer handlar om att hitta motivation på vad vi vill gå någonstans och vad vi vill uppnå. Det är viktigare, och vi som lag har ett arbetssätt och ett sätt att se saker och ting på gemensamt. Det blir viktigare än vad alla andra runt omkring tycker, för att det är ändå den världen vi lever i. Vi är ändå SHL där det finns en stor media, och det är bra. Det är jättekul och det finns ett intresse, men någonstans vi som lag ska fokusera på vad vi ska göra och hitta motivationen i det. Att sätta upp ett mål gemensamt, och det är hit vi ska. Den drivkraften blir mycket, mycket större än åsikter och kommentarer från alla andra. Tror du att ni mår bra rent av att vara där nere och få slå lite underifrån då? Det vet jag inte. Jag tror i alla fall vi mår bra av att jobba ihop. Jobba tillsammans mot ett mål. Det mår vi bra av. Sen... De yttre faktorerna går inte att påverka ändå. Så. Hur ser du på SHL i stort då, med tanke på att det ändå har kommit väldigt mycket bra spelare in i ligan? Det är bra spelare som kommer komma till den här arenan som är till höger om dig, blir det. Mm. Nej, men alltså, ligan är bra. Och det som du säger, det har ju blivit mer och mer spetsiga spelare, om man nu får kalla dem för det. Sen så vad det betyder för lag vet jag inte. Men ja, det är många roliga lag att möta i vinter som har bra spelare, helt klart. Tror vi känner oss rätt färdiga här, va?
Jag vet inte, det bestämmer du. Det är du som ställer frågorna. Så det, vilka tippar du vinner ligan då? Frölunda, ja. Vad tänker du? Vilka tror du vinner då? Eller vi säger så här, vilka möter ni i SM-finalen? För att man måste ju alltid tro på sitt eget lag. Ja, just det. Ja, nej, men det är helt rätt. Jag vet faktiskt inte. Jag har inte tänkt så långt. Men att det är en jämn liga. Jag tror att det är många som slåss om det där uppe. Så att jag är ingen bra på att tippa. Det där kan du nog bättre med. Så du tippar ju Frölunda. Så får vi säga Frölunda. Ja, det kommer säkert komma någon när det är Simons upptaktsträff, så kommer du komma en fråga, så då måste du nästan ha ett svar på frågan. Nej, men det måste jag nog inte, men frågan kommer säkert komma, men om jag sen svarar på den eller inte, det här med spekulera och tippa, ja, det överlåter jag till er. Då gör vi så, och vi ska säga det också, vi tackar Quality View också för att vi fick sitta i lokalerna här och göra intervjun, så önskar vi ett stort lycka till med säsongen här. Tack så mycket.